Jag heter Simon Johansson. Det är kanske många som inte vet vem jag är. Kommer från Sundsvall och har förmånen den här terminen att få jobba på Johanne Lund som lärare i Nya Testamentet. Så det är fantastiskt roligt och jag får tacka alla i Lötenkyrkan för att jag får, som sagt, förmånen att vara här och dela Guds ord med er idag. Jag blev kristen när jag var 19 år gammal efter One Touch from the King, tänkte jag säga, för att återknyta till en av sångerna. Efter att ha fått ett möte med Jesus helt enkelt. Jag hade tänkt att mitt liv skulle gå i den där riktningen. Jag ville hålla på med vissa saker och sen krascha Jesus in i mitt party, in i mitt liv. Och så blev det någonting annat. Och så blev det bibelintresse och sådana saker istället. Så nu står jag här. Vi ska läsa dagens evangelietext från Matteus evangeliet 11, verserna 12 till och med 19. Vi läser i Jesu namn. Sedan Johannes döparens dagar tränger himmelriket fram och somliga söker rycka till sig det med våld. Ty ända till Johannes har allt vad profeterna och lagen sagt varit förutsägelser. Ni må tro det eller inte, han är Elia som skulle komma. Hör du som har öron. Vad ska jag jämföra detta släkte med? De liknar barn som sitter på torget och ropar åt andra barn. Vi spelade för er, men ni vill inte dansa. Vi sjöng sorgesånger, men ni vill inte klaga. Johannes kom och han varken äter eller dricker. Och då säger man, han är besatt. Människosonen kom och han äter och dricker. Och då säger man, se vilken frossare och drinkare. En vän till tullindrivare och syndare. Men vishetens gärningar har gett visheten rätt. Så lyder det heliga evangeliet. Amen. I den här texten så talar Jesus till människor som inte riktigt verkar ha förstått vem han är. Det är lite ambivalent så där. De lyssnar, de har inte totalt förkastat honom. Men de verkar inte riktigt heller ha förstått vem som står framför dem. De har inte riktigt blivit övertygade. De har inte bestämt sig än för vad de ska tro. Och Jesus liknar dem vid barn. Oftast så är det väldigt positivt att vara som ett barn för Jesus. Det känner säkert många av oss till, att han tar sådana bilder. Vi måste vara som ett barn för att komma in i himmelriket. Den här enkla tilliten och förtröstan och beroendet av Gud som finns hos ett barn. Men i det här fallet så är det faktiskt lite en negativ bild. Det är bilden av barn som sitter i sandlådan och vill bestämma vilken lek alla barn ska leka. Nu vill jag leka bröllop, upp och dansa. Nej, barnen hängde inte på. Nej, men nu vill jag leka begravning, sätt igång och gråt. Ni har bilden framför er, va? Jag känner igen mig lite grann själv i det här. När jag var barn, när jag var liten, så hade jag lätt att ta på mig den här rollen som lekledare. Man kanske var lite liksom naturligt så där att man tog den rollen. Och en gång så, jag har sett någon bild och jag har fått det här berättat för mig. Så tog jag min syster och så, nu ska vi leka buss. Och så tog jag henne, min lilla syster, och så tryckte jag ner henne i något säte där. Och så satt jag mig framför, nu ska vi leka buss. Och det finns en bild på det här, hon ser inte alls glad ut. För hon ville inte leka buss. Men jag var ju storebror så jag fick bestämma. Nu ska vi leka buss. Judarna på Jesu tid, de hade ganska liksom en ganska klar uppfattning av vad som skulle ske när Gud skulle komma och ställa saker till rätta. De hade lagen och profeterna, de hade löftena. De väntade på en messias, en befriarkung som skulle komma och befria dem från förtrycket, från det romerska förtrycket. Och många av dem, inte alla, men många av dem tänkte sig att vi ska hjälpa Gud på traven genom att använda våld. Man tänkte att vi ska göra det med politiska medel. Vi har bland annat zeloterna som tänkte att nu ska vi driva ut romarna. Vi ska
slåss mot dem, kriga mot dem. Vi har flera exempel innan Jesu tid, Makkabeerupproret, där man faktiskt lyckades ganska bra och fick judisk självständighet i nästan 100 år genom politiska medel, genom att ta till våld, genom att strida mot romarna. Och vi har även exempel på det efter Jesus tid, messiasgestalter som dyker upp och tänker att himmelriket, det ska komma med politiska medel genom att vi tar saken i egna händer. Och så kommer Jesus och så har han en annan agenda. Sedan Johannes döparens dagar tränger himmelriket fram och somliga söker rycka till sig det med våld. Men Jesus gjorde på ett annat sätt. Vi kan läsa lite tidigare här att gå och berätta vad ni ser och hör. Att blinda ser och lama går, spetel ska bli rena och döva hör. Döda står upp och fattiga får höra glädjens budskap. Jesus gör inte den här förvandlingen genom, som sagt, politiska medel, genom våld, genom yttre tryck, utan han siktar på våra hjärtan. Han vill förändra det som egentligen är rotproblemet till allt i den här världen. När jag tittar på samhället idag så ser jag att det är så lätt att vi skyller på andra hela tiden. Det är de där människornas fel. Och så kan vi ha olika ideologier som förklarar för oss vilka de där är. Och så delar vi upp världen i onda och goda, och ofta så tillhör vi själva den goda gruppen. Vi försöker få himmelriket, paradiset på jorden att tränga fram på olika sätt. Och ofta så slutar det inte med ett paradis eller ett himmelrik, utan kanske till och med ett helvete. Därför att vi ställer oss mot varandra. Den bibliska visionen, det är att gränsen mellan goda och onda, den går igenom alla människor. Jag kan inte dela upp världen i de onda och de goda, utan jag måste se att det finns ondska i mig själv. Roten till världens problem finns i mitt eget hjärta. Och det är där Jesus vill göra en förändring. Han vill förvandla dig och mig inifrån och ut. Himmelriket. Det som kanske alla människor innerst inne på något sätt längtar efter. Vi har någon slags latent minne av paradiset. Vi har en längtan efter en bättre värld. Det är bara Jesus som kan åstadkomma det. Det är genom Jesus det kommer. Och det är när vi får möta honom, det är när vi får leva tillsammans med honom som det kan bli en verklighet i våra liv. Och då sker, som sagt, förvandlingen inifrån och ut. Judarna hade, som sagt, den här bilden. Det är så här leken ska gå till. Det är den här leken vi vill leka. Och så kommer Jesus och leker en annan lek. Och de vill inte vara med. Och jag tänker att vi ofta kanske gör så även vi. Vi har en bestämd uppfattning om hur Gud ska göra saker. Och ofta vill vi vara där och hjälpa honom med vår egen kraft och vår egen förmåga och visa att vi är lite duktiga. Jag träffade en man för många år sedan som sa det att om jag ska börja tro på Gud så ska han, då måste han kliva ner, komma till mig i stugan och hugga ved åt mig. Då ska jag tro. Om Gud kommer till mig och hugger upp veden åt mig. Och jag sa det att du kanske måste fundera lite grann på dina förväntningar här. Hur Gud egentligen verkar, va? Han blev faktiskt troende sen ändå, tack gode Gud. Utan att Gud kom ner och hugg ved åt honom. Men han fick möta Guds kärlek. Han fick uppleva Gud ändå. En annan kompis jag har, hon träffade några kristna kompisar. Hon var ateist innan. Och så sa hon till Gud så här, ja men om du finns då vill jag att det ska blinka 7 gånger i nästa lyktstolpe jag går under. Och så gick hon där full av förväntan och ingenting hände. Och så tänkte hon, jaha, hur ska vi göra nu då? Sen fick hon en gång förbön och hon har haft ångest hela sitt liv. Upplevde det som att hon hade ett bälte, en korsett som klämde henne. Och så fick hon förbön och så släppte allting på en gång. Och då började hon tro ändå.
Blinda ser och lama går, spetel ska bli rena, döva hör, döda står upp och fattiga får höra glädjens budskap. Vi kan inte diktera för Gud hur han ska göra saker. När vi har med Gud att göra så kan inte vi stoppa in honom i våran lilla box och tänka att så här ska du göra, Gud. Därför att Gud är så mycket större än så. Han är så mycket större om oss. Vi kan inte få Gud att passa in i våra liv. Och det här är någonting som gäller för alla oss som kallar oss kristna också. Vi har också väldigt, väldigt lätt att göra en box och tänka att så här ska Gud göra. Så här ska Gud komma till mig. Så här ska himmelriket tränga fram i världen. Och vi har också väldigt lätt att dela in livet i det som är andligt och det som inte är andligt. Det som hör till kyrkan på söndag klockan 11 och sen allt det där andra där vi tycker att ja, men här ska jag nog bestämma själv hur jag ska göra med saker och ting. Men Gud, han ställer inte upp på den leken. När vi har med Gud att göra så måste vi förstå att han kan inte platsa, vi kan inte passa in honom i våra liv för han är så mycket större än våra liv. Vi måste passa in i honom. Vi måste ödmjuka oss och böja oss för vad han vill göra. Det var en som sa det, jag tycker det är en sån fantastisk bild att när Jesus kommer till oss med nåd och förlåtelse, när Jesus kommer till oss med himmelriket och förvandling, när han ger oss sina gåvor, vad det än är, så böjer han sig så långt ner mot marken så att alla kan ta emot det. Det finns ingen som inte når upp till att ta emot, därför att han böjer sig så långt ner så vi behöver inte ens sträcka oss, vi kan bara ta emot det av nåd genom tro. Och samtidigt så böjer han sig så långt ner så att varenda en av oss måste böja på ryggen för att ta emot det. Varenda en av oss måste ödmjuka sig. Det finns mycket man kan säga om den här texten, men när Jesus kommer till oss, när Jesus kommer till dig och mig, avfärdar vi honom då för att vi har en bild av hur det ska gå till eller kanske inte ens tror på honom? Eller vi låter vi honom komma som han vill? Låter vi honom göra det verk han vill göra i vårt innersta? Johannes döparen kom, säger Jesus. Och han blev avfärdad. Varför då? Jo, därför att han inte åt och drack. Och sen kommer Jesus och han blev avfärdad. Varför då? Jo, därför att han åt och drack. Det går liksom att hitta en ursäkt om man vill. För att förkasta evangeliet. För att förkasta budskapet om syndernas förlåtelse. Ett evigt liv, relation med Gud. Ett förvandlat hjärta. Det går att förkasta. Det går att hitta en ursäkt om man vill. Johannes döparen i den här texten, han utmanar på ett sätt kan man säga med sin radikalitet. Han utmanar vår bekvämlighet. Hur mycket får det egentligen kosta? Det är en fråga vi kan ställa oss var och en. Han var beredd att göra avkall på saker. Och han utmanar oss med sin radikalitet. Jesus är också radikal. Men i den här texten så utmanar han oss med sin generositet. Syndarna får vara med. Och så tänker vi att ja, men det är klart att syndarna får vara med Jesus. Det har vi ju hört, det vet vi ju. Jesus älskar ju syndarna. Men även i vår tid så har vi ju olika, vi kanske inte kallar det för syndare. Vi har andra beteckningar på dem. Men de som inte får vara med. Eller de som har fel åsikt. Eller de som inte, ja, ni vet. Men Jesus utmanar med sin generositet. Han utmanar med sin frihet. Han bryter med religiösa förväntningar och normer och anständighet. För att nå människor, för att dela med sig frikostigt av sig själv och av sitt rike till människor. Så jag vill avsluta med det.
Genom att bara summera lite grann. Vi kan inte bestämma hur Gud ska göra. Den Gud vi kan bestämma över, det är inte Gud. Det är alldeles för litet. Gud passar inte in i vår box. Han måste få göra vad han vill göra. Låter vi honom göra det? Låter vi honom utmana oss med sin radikalitet? Att göra upp kanske med vår bekvämlighet och sin generositet, sin frihet. Och jag hoppas att även om det för oss alla säkert är lite jobbigt, att vi ändå låter honom göra det han vill. Jag stod emot Gud i 6 års tid. Från att han började dra i mitt hjärta när jag var tonåring. Och jag fick uppleva saker. Men jag var så feg för vad folk skulle tycka och tänka. Jag ville inte låta Gud få komma och säga hur jag ska leva och sådana saker. Jag var inte beredd att kapitulera. Och jag försökte stå emot honom i 6 års tid. Men till slut vann han ändå. Tack gode Gud. Och det enda jag inte ångrar är att jag inte tog det beslutet tidigare. Därför att det har förvandlat mig. Och det jag fick uppleva då, att Gud finns på riktigt. Och han älskar mig. Och han vill ha med mig att göra. Och han förvandlar mig inifrån och ut. Även om det sällan är bekvämt, så är det alltid värt det. Amen. Vi ber. Herre, jag tackar dig för din stora godhet och nåd och kärlek till var och en av oss. Tack också Herre för att du utmanar oss på de sätt som vi behöver bli utmanade på. Därför att du känner våra hjärtan och du vet vad vi verkligen behöver Herre. Jag ber att du ska hjälpa oss att inte avfärda dig när du kommer till oss. Oavsett om vi har vandrat med dig länge eller om vi aldrig hört talas om dig tidigare eller bara är nyfikna. Hjälp oss här att inte avfärda dig bara för att du inte gör som vi har tänkt. Hjälp oss att inte vara som de här barnen som sitter i sandlådan och liksom har bestämt på förhand hur saker och ting ska gå till. Hjälp oss att inte stoppa dig i en box här som begränsar vad vi tror att du kan göra. Utan hjälp oss att öppna våra hjärtan. Öppna oss helt och fullt för vad du vill göra, vad du kan göra. Du som förmår att göra långt mycket mer än vad vi kan tänka ut, vad vi kan be om här. Tack för att du vill röra vid oss var och en. Tack för att du är här just nu Jesus, genom din ande. Och tack för att en beröring från dig, ett möte med dig förvandlar allt. Ställer allting på ända, fast på ett positivt sätt. Jag tackar dig Herre för att himmelriket faktiskt bryter fram i vår värld fortfarande. Och att du fortfarande verkar i världen och kommer att göra det ända tills du kommer tillbaka Herre. Hjälp oss att leta på rätt ställe. Hjälp oss att se vad du gör. Hjälp oss att förstå hur du arbetar. Och hjälp oss att kapitulera så att vi kan få vara med om det du gör och vara med i det du gör. I Jesu namn. Amen.